Gästlua, det blir 16-2 hemma mot Hammarby i den andra gruppspelsmatchen i Svenska Cupen. Andra raka segern är säkrad då. Hur känner man strax efter den här storsegern? Det känns bra. Vi är nöjda med vår insats. Mm. Det är 16-2, det är mycket mål framåt. Det är få mål bakåt. Det måste kännas bra både offensivt och defensivt idag. Mm, precis. Vi gjorde det vi pratade om och låter dem inte komma in och de får inte så mycket lägen. Mm. Och lägen fick ju ni och ni tog vara på dem och det blir viktigt i ju längre den här turneringen kommer gå. När ni liksom summerar den här matchen och gör 16 mål framåt, hur skönt är det för självförtroendet för laget tror du? Det är jättebra, vi skapar mycket ytor och vi sätter passen och får mycket tid så vi sätter också målen. Mm. Och du får lägen, du sätter dit dem distinkt i nättaket den här matchen. Ja. Hur skönt var det för egen del? Jättebra. Det stärker självförtroendet, absolut. Mm. Även assistpoäng också. Det måste vara en bra dag på jobbet som man säger för Lua idag. Ja, precis. Det är kul. Något som inte var så bra det var att du fick böter i omklädningsrummet. Ja, va? Lite dyrt där. Ja. Varför fick du böter? Olämpligt. 200 spänn. Aj, aj, aj. Uppförsbacke där då. Ja. Du, match om 2 dagar igen. Det är Mölndal på bortaplan och där vill man ju avsluta snyggt den här gruppen kan jag tänka mig. Vad tror du blir viktigt för att knyta ihop säcken här nu? Nej, vi ska fortsätta som vi har gjort och hålla vårt tempo och ja, vinna. Härligt. Lycka till!